läge direkt inledningen av Jasper Jutti och vi har målet direkt från Finland. Lär känna varandra bra, Jutti. Skottet i mål, det är ett riktigt fint anfall och det är Julius Lehto som... Och ja, mål för Schweiz. Där kom den där kontringen och det är... Joshua Snell ställer till det rejält för sin målvakt och målet kommer från mot ett för Schweiz. Jätteläge för schweizarna. Åh, den tar i stolpen. Som räddar den där bollen. Viktig räddning för Sippele. Det är hög svårighetsgrad på den där passningen av Moritz Mock. Men de gör det ganska bra. Kommer till ett läge också. Det är mål för Schweiz. Det där gör de riktigt, riktigt snyggt. Och det är... Men då straffas de direkt. Det blir ett misstag. Lite dålig kommunikation. Folk. Vi har en avvaktande utvisning, men det blir inget av den, för det är mål för Finland, det är mål för Nico Eino. Och sin backposition, mer eller mindre pointposition här. Slarviga passningar och ett slarvigt avslutförsök också. Mock skjuter i mål! Jag har berömt Nemo Sipilä, men det där skulle han ju definitivt... Den schweiziska omställningen har gått ner lite grann. Janis Wyss. Blir av med bollen. Istället så har vi Tuukka Haudanlampi. Haudanlampi har med sig Jere Mattila som sätter dit 6-3 för... Lukas Münger blir av med bollen. Och här kommer ännu en av de finska kontringarna och ännu ett mål. Den här gången av Markus Salmi. Tillbaka till Haukala Einje. Bra spelat i försvaret av Moritz Mock. Och här har vi målet för Jasper Jutti. Det blir mål faktiskt. Det är mer eller mindre ett självmål av Eto Manni. Försökte med det där avslutet. Sekinen till Haudanlampi. Hoponen och det är mål. Och det är väl Lund som sätter dit det där målet. Joakim Lund.